Den här genomgången handlar om hav. Ungefär 70% av jordens yta täcks av hav. Sverige har en lång kust. Västkusten är en del av Atlanten och har hög salthalt. Här finns många djurarter som är särskilt anpassade till salta hav. Östersjön har däremot ovanligt låg salthalt och ett unikt djurliv. Havets ekosystemtjänster är väldigt viktiga för oss människor. Från havet får vi livsmedel som fisk, skaldjur och musslor. Vi får också naturupplevelser från havet som bad och segling. Havet hjälper också till att ta upp koldioxid och bryta ner gifter. Havsvatten innehåller salt. Detta kommer från vulkanutbrott på havets botten och från vatten som rinner ut i havet från land. Medan vattnet finns på land löser det nämligen en del salt från marken. Saltet blir sen kvar i havet eftersom det inte följer med när havsvatten avdunstar. På så sätt har salthalten i världshaven vuxit till 3,5%. Det innebär att varje liter havsvatten innehåller 35 gram salt. Det mesta av detta är vanligt koksalt eller natriumklorid som det egentligen heter. Vatten måste innehålla minst 3% salt för att det ska kallas saltvatten. Om andelen salt är mindre än 0,05% kallas vattnet sötvatten. Och i salthalten mellan 0,05% och 3% säger vi att vattnet är bräckt. Nästan alla växter i havet är alger. Precis som andra växter behöver de ljus till fotosyntesen. Därför lever de bara nära havsytan. Vattendragen får med sig näringsämnen från land och ut i havet. Det mesta av näringen hamnar nära land. Där är havet grunt och solljuset når ner på botten. Tång, det vill säga grönalger, brunalger och rödalger som sitter fast på botten, kan bara växa ut med stränderna där det är tillräckligt grunt. Därför har kusterna mycket större algproduktion än öppet hav. Vid de näringsrika kusterna finns det många fler fiskar och andra djur som lever av alger. Algerna i resten av havet är plankton som svävar nära ytan. Dessa små och ofta encelliga alger är mycket viktiga producenter. De inleder de flesta av havens näringskedjor som slutar med rovfiskar och kanske människan. Dessutom kommer en stor del av luftens syre från havets växtplankton. Vi är alla beroende av att de små algerna i havet mår bra. Östersjön har bräckt vatten. Ju längre norrut man kommer i Östersjön, desto lägre salthalt, vilket visas på kartan med de svarta procenttalen och de blå färgerna. Det beror på att de stora Norrlandsälvarna rinner ut i norr och späder ut saltvattnet med sötvatten. Samtidigt är förbindelsen med det salta vattnet i Atlanten begränsad till sunden mellan de danska öarna och till Öresund, mellan Skåne och Danmark. Det är alltså svårt för saltvatten att komma in i Östersjön. Detta händer främst när det blåser mycket hårt från nordväst. Östersjön är grund, medeldjupet är bara 50 meter. Östersjöns djur för en hård kamp för att överleva och fortplanta sig. Det finns gott om mat, men djuren har svårt att klara kroppens vattenbalans. Att behålla rätt salthalt i cellerna kräver mycket energi, som djuren annars kunde ha lagt på att växa. Därför är flera av Östersjöns djur mindre än sina artfränder i mer salta hav. Östersjöns låga salthalt styr vilka fiskar som kan överleva på sikt. Det är framförallt fiskarnas fortplantning som påverkas av den låga salthalten. Rommens flytförmåga är anpassad till vissa salthalter. Om salthalten blir för låg så sjunker torskens rom till botten och dör. Denna saltstress gör Östersjöns alger och djur känsliga för andra påfrestningar, till exempel syrebrist och utsläpp av olja eller gifter. Därför finns det betydligt fler arter av alger och djur på den svenska västkusten än inne i Östersjön. De röda siffrorna på kartan visar hur antalet arter i vattnet runt Sveriges kuster sjunker med vattnets salthalt. Östersjön är starkt övergödd och ett av jordklotets mest förorenade hav. Blåstång kan överleva i vatten med låg och varierande salthalt. Flertalet andra tångarter är känsligare för bräckt vatten. Därför har blåstången kunnat sprida sig i Östersjön utan större konkurrens om utrymmet. Den dominerar helt i Östersjöns tångskogar på en halv till 8 meters djup. På västkusten växer blåstången sällan djupare än 4-5 meter. Här konkurrerar nämligen flera andra tångarter om utrymmet. Tången är mycket viktig för livet runt Sveriges kuster. De bildar skogar där mängder av smådjur söker mat och skydd. Det gäller till exempel kräftdjur som vattengråsuggor, mälkräftor och pungräkor. På tången kan det sitta havstulpaner, musslor, snäckor och mossdjur. Spigg, smörbultar och andra fiskar lever på smådjuren i tångskogarna. Det är också vanligt att fiskar leker och lägger om i skydd av tången.
Haven är stora och tidigare trodde man att de var oändliga. Människan släppte ut avloppsvatten och rakt ut i havet. Man fiskade utan begränsning. Idag vet vi att det orsakat stora skador. Detta är extra tydligt i Östersjön som omgivs av många städer, industrier och jordbruk. Den ökade användningen av konstgödning och utsläpp från biltrafik och avloppsverk har ökat mängden av framförallt kväve och fosfor i haven. Dessa näringsämnen göder haven och skapar stora förändringar i havens ekosystem. Till exempel så orsakar övergödningen varje år algblomning längs Östersjöns kuster. Efterhand som algerna dör så sjunker de och hamnar på botten. Där blir de näring åt bakterier som förökar sig och förbrukar allt mer syre. Därmed ökar risken för att djuren vid botten kvävs eller förgiftas av svavelväte. Detta bildas av så kallade svavelbakterier som förökar sig på syrefria bottnar. Övergödning medför också att havsvikarna växer igen och blåstången dör. Allt detta påverkar fiskens möjligheter att överleva. Stora rovfiskar som torsk, gädda och abborre börjar bli sällsynta, bland annat på grund av överfiske. De mindre fiskarna ökar i antal när de stora rovfiskarna försvinner. Och idag finns det mycket mer skarpsill och spigg än tidigare. Det finns ju ingen som äter upp småfisken. Trots dessa förändringar så fortsätter fisket som tidigare. Det innebär en stor risk för överfiskning, både i Östersjön och på västkusten. För att skydda havets hotade arter kan man bilda havsreservat. När fiske förbjuds i dessa skyddade områden blir det fler och större fiskar av olika arter. Idag finns bara några få svenska havsreservat, men riksdagen har bestämt att det ska bli fler. Kosterhavets nationalpark är Sveriges första marina nationalpark. Här finns Sveriges enda korallrev med över 6 000 arter. Ungefär 300 av dessa är unika för området. Det är viktigt att havsområdena skyddas runt om i världen. Det var i havet som livet en gång uppstod och det finns mängder av olika arter i haven, både djur och alger. Som konsument kan du också bidra. Genom att sätta dig in i frågan kan du välja fisk som fångas med schyssta metoder. Tropiska korallrev är mycket artrika ekosystem. De byggs upp av främst stenkoraller. Dessa små näsedjur omger sig själva med kalk. Eftersom djuren sitter intill varandra i kolonier växer kalken från varje djur ihop till ett gemensamt skelett. När koralldjuren blir gamla och dör så finns kalkskeletten kvar. På dessa kan nya koralldjur fortsätta att bygga och på så sätt så växer reven. Stenkorallerna trivs bäst nära vattenytan och där vattnet är 22-28 grader varmt. Därför finns de flesta korallreven nära kontinenterna eller runt öar i tropiska hav. Ett korallrev kan innehålla hundratals arter av koraller. Där finns också många andra djur som hittar mat och skydd bland korallerna. Detta gäller inte minst fiskar. På till exempel stora barriärrevet utanför Australien finns över 1500 fiskarter. Stenkorallerna har encelliga alger inne i sina kroppar. Vid algernas fotosyntes tillverkas socker som även koralldjuren tar del av. Samtidigt lever algerna skyddat inne i koralldjuren. Troligen får de också närsalter från djurens mat. På så sätt har koralldjuren och algerna hjälp av varandra. De lever med andra ord i symbios. Detta samarbete fungerar bara om korallerna lever nära vattenytan där det är tillräckligt ljust för algernas fotosyntes. Precis som maneter och andra nässeldjur är stenkorallerna rovdjur. Trots detta får de cirka 90% av sin näring från de inneboende algerna. Det finns tyvärr många hot mot korallreven. Ett av dem är olagligt fiske med nät eller dynamit som förstör korallerna. Ett annat är utsläpp av närsalter i havet från till exempel jordbruk. När vattnet blir extra näringsrikt så förökar sig havets planktonalger. Då kan vattnet bli så grumligt att koralldjurens alger får för lite ljus till sin fotosyntes. Även det allt varmare klimatet på jorden påverkar korallerna. Om vattnet blir för varmt så stöter koralldjuren ut sina alger. Korallerna bleknar i takt med att algerna försvinner och slutligen dör de.